Kom då. Åh, vad duktig du är. Oj. Oj. Oj, nu kommer pappa in. Du är duktig. Åh, vad duktig du. Kom då. Oj. Jag markar packa. Den här är packa god. Resa handlar om tre syskon som har sportlov, checkar in på ett sportlovshotell. Som heter inte riktigt, så kan det ju vara bäst i årsläsare.